Studio Allsvenskan, Nyheter 24, S program om just precis Allsvenskan. Idag är vi tillbaka med det 17:e avsnittet. Programmet leds idag av Marcus Birro och i panelen sitter Nyheter 24, S sportreporter Filip Don Giorgio. Vi gästas av BP-stjärnan Kevin Kavran. Han snackar årets framgångssaga Brommapojkarna, hur det är att ha forne landslagskaptenen Olof Mellberg som tränare samt hur han ser på sin framtid. Dessutom pratas det en hel del om Göteborgsklubbarna och stämningen på Bravida Arena på Hisingen. Har du missat något av de tidigare avsnitten? Se det här avsnitt 16. John Tower, Jolt Jones tänkte, vad fan håller de på med? Avsnitt 15, obegripligt och oprofessionellt av Galatasaray. Avsnitt 14, John Tower, Jolt Jones tänkte, vad fan håller de på med? Avsnitt 13, han är otroligt viktig för sitt lag, bäst i Allsvenskan. Avsnitt 12, Hammarby Junior, vi har Skandinaviens bästa publik. Avsnitt 11, Häckens gräs på Kammar. Jag gör 700 sit-ups när jag har tråkigt. Avsnitt 10, Örebros Mikael Almebäck. Vi fick inte äta ägg men sylt gick bra. Avsnitt 9, Kim Källström platsar inte i vårens lag. Avsnitt 8, Sirius Jesper Arvidsson. Jag skrev på utan att fråga frugan. Avsnitt 7, Kevin Walker om nya rollen, kärleken till Stockholm och matchen mot AFC. Avsnitt 6, AFC-stjärnan Omar Edari Östjan var min andra pappa. Avsnitt 5, D-fansen tror på derbyspöket, inte Kim Källström. Avsnitt 4, Bayern har äntligen fått en tränare som vet hur man vinner. Avsnitt 3, Sirius Tjorsvik som tuffa uppväxten. Jag gjorde mycket dumt. Avsnitt 2, våldet har flyttat in på de allsvenska läktarna igen. Avsnitt 1, därför är Jonas Eriksson den sämsta domaren i Allsvenskan just nu. Glöm inte att ladda ner vår app för fler nyheter och följ oss på Instagram.